Hejsan! Den här gången så ska vi titta på uppryckandet. Och uppryckandet är ett bibliskt begrepp som finns på ett antal ställen, bland annat i Första Thessalonikerbrevet 4, som vi ska dissekera i någorlunda detalj. Just den versen säger det att de som har dött i Kristus, de ska uppstå först. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland skyar tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Vi ska titta på uppryckandets när, var och hur. När sker det? Var sker det? Och hur sker det? Det vill säga, vad innebär det att vi ska bli uppryckta eller bortryckta som en del översättningar har det? Så häng med på det som jag tror och hoppas kommer att bli både spännande, intressant och lärorikt. Vi ska börja med att definiera begreppen. Och i den här bilden så kommer jag att ta två stycken som jag kallar för pretrib, det är den ni ser, och sen kommer jag att lägga upp det som kallas för posttrib. Jag ska säga det att det finns varianter på de här synsätten, men jag väljer de vanligaste så att säga och de två ytterligheterna. Jag ska förklara lite först vad det där begreppet står för. Trib, det står egentligen för tribulation, och tribulation betyder vedermödan på engelska. Vilket innebär att pre-trib-läran, den lär då att uppryckandet sker före vedermödan. Pre betyder ju före. Medan post då, som betyder efter, betyder att uppryckandet sker efter vedermödan. Jag börjar alltså med pre-trib, och ni ser tidsskalan där nere. Där jag har kyrkans tid här. Det är den tid vi är idag. Och den kommer ganska snart, tror jag, att avlösas utav en sjuårig vedermöda på jorden. Det är alltså en svår tid då Guds vredesdomar kommer att utgjutas över jorden. Vedermödan, den efterträds utav Guds rike då på 1000 år. Det är därför det kallas också ibland för tusenårsriket. Och efter de 1000 åren så tar evigheten vid. Så låt oss då titta på vad pretrib-läran säger. Den säger det att Jesus kommer tillbaks en första gång på molnen på det här sättet. Det här symboliserar då Jesus som kommer på molnen, och han möter den uppryckta kyrkan i skyn för att de tillsammans då, ni ser att den stora pilen här den pekar uppåt, ska vara i himlen under vedermödan. Och sen när de här 7 åren har gått, då kommer kyrkan tillsammans med Jesus tillbaka till jorden för att upprätta Guds riket. Det är alltså den pretrib-läran i grova drag. Tittar vi sen på posttrib då, så har vi samma tidslinje där. Men i den då så är uppryckandet en integrerad del utav Jesu återkomst. Det är alltså inte två händelser som det är i pretrib-läran. Då finns Jesus i himlen och han kommer tillbaka och möter församlingen i skyn. Så att uppryckande där, det är ett sätt för församlingen att möta Kristus. Om det är upp eller bort, jag kommer lite grann senare till det. Men det är ett sätt att möta Kristus i alla fall och eskortera honom tillbaka till jorden. Eller beledsaga honom tillbaka till jorden. Nu om ni är uppmärksamma så märkte ni att jag använde två olika ord där för Guds folket. I den här synen så kallar jag det för kyrkan. Va? Kyrkan rycks upp här och kyrkan kommer tillbaka här. Medan när det gäller posttrib så pratar jag om församlingen. Och det finns en orsak till det, och det är det att pretribläran är en del utav ett större lärosystem som kallas för dispensationalismen. Och den lär det att Guds frälsningsplan genomgår ett antal dispensationer, eller perioder skulle man kunna säga, där hednakyrkan och judarna behandlas olika. Och det är bara kyrkan, alltså i betydelsen de hedna kristna, som kommer att ryckas upp, medan judarna kommer att vara kvar på jorden under vedermödan. Det är alltså det större lärosystemet, dispensationalismen, som säger detta. Och pretrib-läran är en del utav det. Medan då i posttrib, där hanteras gudsfolket som en enhet som jag kallar för församlingen då. De här skillnaderna mellan de här synerna, de är de här 4. Jag har
delat upp det i fyra bitar i alla fall. Det är antalet händelser. I pretrib så pratar vi om två återkomster kan man säga, eller en föråterkomst då Jesus möter kyrkan och tar med den till himlen. Medan i postrib så är det en enda integrerad händelse alltihop. Offentligheten skiljer i pretribläran. När Kristus kommer på molnena så gör han det i hemlighet för att rycka upp i hemlighet kyrkan. Och det är därför som ni har sett kanske en del filmer som heter, ja vad heter de, Taken Away och sånt där, alltså som handlar om uppryckandet där människor blir helt förtvivlade för att deras nära och kära är plötsligt borta. De är uppryckta till himlen, det har alltså skett i hemlighet. Medan i posttribläran då så kommer Jesus fysiskt och synligt, och det gör han även i pretrib fast andra gången då. Tidpunkten skiljer före respektive efter vedermödan, och syftet är också olika mellan de här två lärorna. När det gäller pretrib så är syftet att lyfta undan kyrkan från jorden för att den ska slippa Guds vrede. För det är ju under vedermödan som Gud utgjuter de här vredeskålarna och basunerna som Uppenbarelseboken talar om. Och för att kyrkan ska slippa undan det då så finns den inte på jorden utan med Jesus i himlen. Medan i posttrib så finns den kvar på jorden skyddade på ett speciellt sätt naturligtvis undan Guds vrede. Men det är som Noa i arken, att Noa togs inte undan jorden när Gud straffade genom floden. Men han räddade Noa i en ark, och på samma sätt så kommer Gud att rädda sitt egendomsfolk i någon form av räddningsbåt eller räddningsark. Syftet med uppryckandet i posttribläran är istället att samla ihop församlingen från jordens alla ändar för att vi ska kunna möta och ta emot Jesus när han kommer tillbaka. Vill ni titta på de här händelserna i lite mer detalj så har jag gjort andra videos om det. Och jag kan rekommendera den här, det finns en video i spellistan Jesu återkomst, och det är video 5 där framförallt som heter Händelser. Och då är det alltså händelser i den yttersta tiden. Så titta gärna på det om ni vill ha detaljerna kring Jesu återkomst. Är det här viktigt då? Spelar det någon roll egentligen om uppryckandet sker före eller efter vedermödan? Ja, det är oerhört viktigt menar jag. Och det är det därför att om det nu är så att posttribläran är korrekt, det vill säga att de kristna får genomlida vedermödan, vilket jag tror att vi kommer att få göra, och det kommer jag argumentera för i den här videon. Då innebär det att då kommer de som har trott att de kommer att bli uppryckta före vedermödan och således slippa vedermödan, de kommer att helt oförberedda stå öga mot öga med antikrist, och det kommer att få förödande konsekvenser. Jesus varnar för det. Han säger så här i det här stora eskatologiska kapitlet om Matteus 24 i Bibeln, eller en av de stora. Då ska man utelämna er åt lidande och döda er, och ni kommer att bli hatade av alla folk för mitt namns skull. Och då ska många komma på fall. Märk det. Många kommer på fall, och det är till kristna han pratar nu. Många falska profeter ska träda fram och bedra många. Och eftersom laglösheten ökar så kommer kärleken att kallna hos de flesta. Men den som håller ut till änden ska bli frälst. Alltså Jesus sätter ett villkor på frälsningen här, att hålla ut till änden. Och det kan vi som kristna inte enkelt bortse ifrån. Utan Jesus har gett oss en varning. Och det bästa sättet att förbereda sig, det är att veta om att vi kommer att få genomleva vedermödan och förbereda oss inför den svåra tid som ligger framför. Och inte minst andligt, att be verkligen Jesus att han kommer att hjälpa oss att hålla ut, för tiden kommer att bli svår. Och de här svåra tiderna, de står om hörnet, mina vänner. Både Jesus och Paulus varnar. Låt ingen, se till att ingen drar er, säger Jesus. Och låt ingen bedra er på något sätt, säger Paulus. Och båda talar om de yttersta tiderna. Så att det här att bli bedragen, det är faktiskt en verklighet, en potentiell verklighet, en potentiell risk ska jag säga, som vi bör ta på allvar. Om man nu är pretribförespråkare, då lär man ju det att församlingen kommer att slippa undan lidandet. Medan i Bibeln då
så uppmanas vi till att förbereda oss inför vedermödan. Och de förberedelserna kommer att hjälpa oss hålla ut. Och därför är den här frågan så viktig. I den här bilden så ska jag försöka svara på den här frågan. Kommer Jesus överraskande? Och mitt svar kommer att bli nej, vilket kanske kommer att överraska en del av er. För att motsatt svar är ju oftast förekommande idag i vårt land i alla fall. Anledningen till att det är det, alltså att många tror att Jesus kan komma precis när som helst och att vi kommer att bli överraskade när han kommer. Det är två teologiska synsätt som båda är vanliga i vårt land och i stora delar av västerlandet. Och det ena av dem har vi varit inne på tidigare. Det är det som kallas för dispensationalismen. Och vi idag är inne i den dispensationen som kallas för kyrkans tid, som kommer att avlösas av vedermödan. Men innan dess så kommer kyrkan då att ryckas upp. Och eftersom ingen vet när vedermödan kommer så att säga, så kommer uppryckandet att kunna komma precis när som helst. Så att dispensationalismen med sitt pretrib-uppryckande leder med automatik till att Jesus kan komma överraskande och att han kommer att komma överraskande. Det andra synsättet som också leder till ett överraskande återkommande, det är det som kallas för amillennialism. Millennium, det är ju tusen eller tusenårsriket. Och amillennialismen, den lär alltså det att tusenårsriket är inte bokstavligt, utan man har en symbolisk tolkning utav tusenårsriket. Och det innebär det att vi är inne i tusenårsriket idag, och det är ingen bokstavlig tusenår heller, utan siffran där är också symbolisk. Vilket gör det att eftersom vi inte vet när tusenårsriket tar slut, det symboliska, och det avslutas med att Jesus kommer tillbaka, så kan vi heller inte veta när Jesus kommer tillbaka. Det är orsaken till att det är en vitt spridd uppfattning idag att Jesus kan komma precis när som helst. Men som sagt, jag argumenterar för motsatsen. Och det gör jag utifrån fyra punkter som jag kommer att lista här. Och det är saker som måste vara uppfyllda innan det att Jesus kommer tillbaka. Och eftersom de här sakerna inte är uppfyllda idag, så kan inte Jesus komma tillbaka idag. Det är liksom logiken bakom det jag kommer att säga. Uppryckandet kommer alltså att ske efter. För det första, vedermödan. Så här säger Jesus i Matteus 24. Strax efter de dagarnas nöd, alltså efter vedermödan pratar vi nu, va? Då ska solen förmörkas. Då ska människosonen komma på himlens moln. Med starkt basunljud ska han sända ut sina änglar, och de ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himlens ena ände till den andra. Och här har jag nu blåmarkerat samla hans utvalda, och ni kan se att jag har också blåmarkerat uppryckandet på raden över. Och det här är alltså saker som antingen är synonymer i Bibeln, eller så är det händelser som sker nästan samtidigt. Ungefär, alltså det är samma händelse kan man säga, men olika uttryck för samma händelse. Och eftersom samlingen här utav de utvalda sker efter vedermödan, så kommer inte Jesus att komma tillbaka. Uppryckandet kommer inte att vara förrän efter vedermödan. Uppståndelsen är också en sak som kommer att ske innan dess Jesus kommer. När en befallning ljuder, då ska Herren själv komma ner från himlen, och de som har dött i Kristus ska uppstå först. Alltså uppståndelsen sker i samband med att Jesus kommer ner från himlen. Därefter så ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland skyar för att möta Herren i rymden. Så att när Jesus kommer så sker det en uppståndelse, och därefter ett uppryckande, och det sker sannolikt väldigt snart därefter, så att det är säkert samma händelse där i princip. Men i vilket fall så kan inte uppryckandet ske före uppståndelsen. Uppryckandet kommer också ske efter de andra basunerna, har jag skrivit. Vi ska inte alla insomna, men vi ska förvandlas vid den sista basunens ljud.
Och i Uppenbarelseboken så finns det 7 basuner och den sista basunen är alltså den 7:e basunen. Och det innebär det att uppryckandet kan inte ske förrän de andra 6 basunerna har ljudit, eftersom vi ska förvandlas när den sista basunen, den 7:e basunen, ljuder. Och det kommer också ske ett avfall och antikrists framträdande innan uppryckandet. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst och hur vi ska samlas hos honom, där har vi det här att vi ska samlas hos honom igen, va? Så ber vi er bröder att inte plötsligt tappa fattningen. Först så måste avfallet komma och laglöshetens människa träda fram så att han sätter sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. Och här kan man visserligen argumentera för att avfallet redan har skett. Tittar man omkring sig i världen idag så är det ett stort avfall. Men det är svårt att argumentera, menar jag, för att laglöshetens människa har trätt fram och satt sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. Det har inte skett ännu. Tittar man på den lite mer detaljerade tidsskalan så tror jag det kommer att ske i mitten av edermödan. Då kommer antikrist att sätta sig i Guds tempel. Men det blir för detaljerat nu. Nu handlar det bara om att det här uppryckandet kommer att ske efter vedermödan, efter uppståndelsen, efter de andra 6 basunerna och efter ett avfall och efter antikrists framträdande. Och eftersom ingen av detta har skett ännu så kan inte Jesus komma tillbaka idag. Jesus, han jämför också den här svåra tiden, det jämför han med födslovåndor. Och födslovåndor, de har ju den karaktären att de blir kraftigare och kraftigare och de kommer tätare och tätare. Va? Och så tror jag också den här svåra tiden kommer att uttrycka sig. Sen är det också att en födelse sker ju inte oväntat för kvinnan, utan hon är ju förberedd på det. Hon är förberedd på det genom en tid utav smärta och hårt arbete. Men hon ser ju fram emot barnets födelse. Och därför så väntar hon uthålligt och hon genomlider den här svåra födelsen för hon ser fram emot välsignelsen som komma ska. Och så är det med Jesu återkomst, att vi kommer att gå igenom den här vedermödan, vilket inte kommer att bli en lätt tid. Men vi ser fram emot att den kommer att avslutas med Jesu återkomst och upprättande utav sitt fridsrike. En annan sak också som när man talar om det här med att Jesus kommer överraskande, så är det att visserligen talar Bibeln om att återkomsten är överraskande, men det är villkorat. Läser man några ställen som handlar om det så kan man se att det läggs ett villkor på att bli överraskad. Till exempel det här stället då när Paulus talar. Jesus har ju sagt i Matteus 24 att han ska komma som en tjuv om natten. Och då förklarar Paulus det på det här sättet att men ni bröder, ni lever inte i mörkret så att den dagen kan överraska er som en tjuv. Så att den här överraskningsmomentet gäller inte de förberedda. De som tar Jesu ord på allvar och ser efter de här sakerna. Och därför inte blir överraskad utav Jesu ankomst. Och Jesus talar själv om i Uppenbarelseboken 3 att om du inte håller dig vaken, alltså märk att det är villkor, att om du inte håller dig vaken, då ska jag komma som en tjuv. Och du ska inte veta vilken stund jag kommer över dig. Återkomsten är alltså inte nära förestående idag, menar jag, för att de här tecknen som måste föregå den har ännu inte skett. Men den kommer att bli nära förestående naturligtvis, och jag tror att det kommer att bli ganska snart som den kommer att bli nära förestående. Det här stället det nämns 4 gånger i Uppenbarelsebokens 3 och 22 kapitel att jag kommer snart, säger Jesus. Det tas ibland som ett uttryck för att han kan komma precis när som helst. Men det här grekiska uttrycket är, det kan lika gärna översättas hastigt. Så vad Jesus säger det är att jag kommer hastigt, vilket betyder när han väl kommer. Då kommer det inte att vara en utdragen återkomst, utan då kommer det att ske fort. Och de som inte är förberedda, de som inte har tagit varningarna på allvar, de kommer att bli överraskade utav hans hastiga återkomst. Han säger också i Matteus 24 att på samma sätt så vet ni, när ni ser allt detta, då vet ni att han är nära och står för dörren. Så att då måste vi ställa oss frågan, har vi sett allt detta?
Och vad är det Jesus hänvisar till när han säger allt detta? Jo, det är det som ska hända under vedermödan. Det är det som han säger. När vi ser allt detta, då vet vi att han står för dörren, men inte för. Jag sa inledningsvis att jag kommer att dissekera ett par verser från första Thessalonikerbrevets fjärde kapitel. Och det är det jag ska göra nu. Och anledningen till att jag gör det är därför att de här verserna de används ofta utav pretribförespråkare för att argumentera för ett uppryckande före vedermödan. Och jag kommer att göra den här analysen i två bilder. Den här bilden kommer jag att ställa frågan när sker uppryckandet och i nästa bild vad innebär uppryckandet. Och ni ser verserna där. De som har dött i Kristus, de ska uppstå först. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland skyar tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. När jag då försöker svara på frågan när uppryckandet sker, så gör jag det genom att jämföra det Jesus säger med det Paulus säger. Och jag kommer att visa att de pratar om samma händelse här. Själva återkomsten. Och jag hämtar det Jesus säger från tre parallellställen då, Matteus 24, Markus 13 och Lukas 21. Medan det Paulus säger är hämtat från de verser runt den här versen som vi analyserar. Alltså det är från första Thessalonikerbrevets fjärde och femte kapitel. Och ute till vänster där så ser ni olika händelser som kommer att återkomma både i det Jesus säger och i det Paulus säger. Och det blir sättet att bevisa att de pratar om samma saker. Och vi börjar med Jesus. Han säger så här: jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himlens moln med stor makt och myndighet, stor makt och härlighet. Och då ute till vänster då, det handlar alltså om att Herren kommer från himlen. Med starkt basunljud ska han sända ut sina änglar. Jesus talar alltså om basuner och änglar. Och de ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken, från himlens ena ände till den andra. Men det förstår ni att om husägaren visste när på natten tjuven kom, då hade han hållit sig vaken. Här talar alltså Jesus om tjuven om natten. Se upp så att han inte kommer plötsligt. Se upp så att han inte plötsligt kommer och finner att ni sover. Det finns alltså en varning för att sova. Akta er för att tynga era hjärtan med festande rus och livets bekymmer så att den dagen plötsligt drabbar er som en snara. Här finns det alltså en varning för dryckenskap. Håll er därför vakna. Vad jag säger till er, det säger jag till alla. Håll er vakna. Här finns det alltså en uppmaning till att vaka inför Kristi ankomst. Nu ska vi då jämföra det som Paulus säger i första Tess 4:5 och visa att de pratar om precis samma händelser. Så här säger Paulus: då ska Herren själv komma ner från himlen, precis som Jesus talade om. När en befallning ljuder, en ärkeängels röst och en Guds basun, där har vi ängeln och basunen. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland skyar tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Här är jag blåmarkerat ryckas upp, för nu pratar alltså Paulus om samma sak som Jesus nämnde, som att änglarna ska samlas utvalda. Det är alltså samma händelse, eller åtminstone olika uttryck för samma händelsekedja, om man säger så. Och det är viktigt att genom den här analysen, genom att sätta de här två ställena som antingen det Jesus säger eller det Paulus säger vid sidan av varandra, så kan vi förstå att det Jesus menar med att samla ihop, det är det som Paulus menar med att ryckas upp. Eller åtminstone i samma härad, i samma händelsekedja. Och så fortsätter Paulus: ni vet själva mycket väl att Herrens dag kommer som en tjuv om natten. Här har vi tjuven. Och så tar han de tre sista bitarna där i ett svep. Låt oss därför inte sova som de andra, utan hålla oss vakna och nyktra. Han varnar för att inte sova. Han varnar för att vara onykter och han uppmanar till att vaka, precis som Jesus. Nu tidsätter inte Paulus de här händelserna, men Jesus gör det. Och eftersom vi har bevisat nu att de pratar om samma saker, så kan vi använda Jesu tidsättning till att förstå att det är också samma tidsättning på det Paulus pratar om, alltså på uppryckandet.
Och Jesus, han talar om saker som ska ske strax efter de dagarnas nöd, Matteus 24:29. De dagarnas nöd, det är vedermödan. Han har just gjort en beskrivning av vedermödan. Och det här som han pratar om, det ska ske strax efter de dagarnas nöd. Och då måste ju Paulus också tala om händelser som ska ske strax efter vedermödan. Alltså har vi bevisat att uppryckandet sker efter vedermödan. Vi stannar kvar ett ögonblick i de här verserna i första test 4. Och i den här bilden ställer oss frågan, vad innebär uppryckandet? Och jag citerar verserna igen. De som har dött i Kristus, de ska uppstå först. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland skyar tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och jag har gett det grekiska ordet där också då som översätts ryckas upp, och det är harpazo. Och låt oss titta lite grann på det ordet, vad det betyder egentligen. Först kan vi titta på hur andra översättningar översätter det här ordet. Nubibeln och Bibel 2000, de översätter det med föras bort, medan 1917 säger ryckas bort. Så att det är inte upp där, utan det är bort i båda fallen, antingen föras bort eller ryckas bort. Och jag har också tittat på några engelska översättningar, och jag tror att caught up är den vanligaste engelska översättningen. Sen har jag också tittat på några andra ställen i Bibeln som använder samma grekiska ord, alltså harpazo, och på så sätt få ett grepp om vad ordet betyder. Det första stället, det är när Filippus har döpt hovmannen, och efter det så rycks han bort då. Så här står det i Apostlagärningarna 8. När de kom upp ur vattnet så ryckte Herrens ande bort Filippus, och ryckte bort där då är harpazo. Och hovmannen såg honom inte mer. Filippus kom till Ashdod och han vandrade omkring och förkunnade evangeliet. Det här är från folkbibeln, så att i det här fallet så översätter de inte harpazo med ryckas upp som de gjorde i första test 4, utan i det här fallet så är det då ryckas bort. Och jag tror anledningen är att här är det ju bevisligen inte till himlen, utan han kommer ju till Ashdod och fortsätter att vandra på jorden, Filippus. Det kan visserligen vara via himlen, så att i någon mån så kan det vara ryckas upp, men slutdestinationen är jorden, och därför så används begreppet ryckas bort. Nästa ställe jag har valt, det är ur liknelsen med såningsmannen, där gudsordet då jämförs med utsädet hos en såningsman. Och beroende på vilken jordmån som säden landar i så händer olika saker. Och så här säger Jesus i Matteus 13. När någon hör ordet om riket men inte förstår det, då kommer den onde och rycker bort det som såddes. Rycker bort det, alltså harpazo. Och det sista stället vi ska titta på, det är då det här. När Jesus förstod att de tänkte tvinga honom att följa med harpazo, då drog han sig undan. Så där kan vi se att det här har ett, det kan vara ganska våldsamt, det här bortryckandet eller uppryckandet. Och därför har jag då illustrerat med den här rugbyspelaren som rycker bollen ur den andras hand. Låt oss också titta på ett par andra himmelsfärder inom citationstecken i Bibeln, och då tänker jag på Henox och Elias. Innan jag gör det så vill jag nämna att ordet som översätts himmel, det kan användas på lite olika sätt i Bibeln. Det kan ha olika betydelser. Det kan ha åtminstone tre olika betydelser. Det första är att det kan betyda Guds himmel, alltså där Gud bor, lite vulgärt uttryck kanske. Den andra betydelsen av himmel, det är skyarna, det vill säga det är det elementet där molnen finns och där fåglarna flyger. Och det tredje då, eller åtminstone begreppet himmelriket, det kan vara synonymt med Guds rike. Och det är det i Matteus evangelium. Och det beror på att Matteus är skriven till hedningar, och hedningarna ville inte använda Guds namn i onödan. Så att därför så kunde man säga himmelriket istället för Guds rike. Och då menar man alltså inte riket i himlen, utan man menade riket från himlen. Från himlens Gud. Låt oss då titta på Henok i första fallet här. I tro togs Henok härifrån så att han inte behövde se döden. Där tolkar många det som att Henok blev tagen till Guds himmel utan att behöva dö.
Men det står inte att han inte dog, utan det såg att han inte behövde se döden. Och vi ska komma ihåg att Henok levde i en modisk omgivning och innan floden det här, och han löpte risk att bli mördad. Och vad Gud gjorde, tror jag, det är att rycka bort honom från den här omgivningen så att han skulle slippa bli mördad helt enkelt. Genom att flytta honom till ett säkert ställe. Precis som Filippus där uppe blev bortryckt till ett annat ställe, så blev Henok bortryckt till ett säkert ställe där han slapp riskera att bli mördad. I Hebreerbrevet 11 så pratas det också om troshjältar, och Henok är en av dem. Och det stycket där Henok finns inkluderad, det slutar med att i tron så dog alla dessa, alltså inklusive Henok, utan att ha fått det som var utlovat. Så att där står det alltså att de här troshjältarna, de dog. Så Henok dog med all säkerhet också när hans tid var inne. Men han blev tillfälligt räddad undan den här modiska omgivningen. Vi ska också titta på Elias himmelsfärd. En vagn av eld med hästar av eld kom, och Elia for upp till himlen. Här tolkar många det som att Elia blev tagen till Guds himmel. Men det gjorde inte Elias omgivning. Han hade profetlärjungar omkring sig, och de tolkade inte som att Elia blev tagen till Gud i himlen. Och det förstår vi av hur de reagerade. Så här sa de: kanske har Herrens ande lyft upp honom, alltså Elia, och kastat ner honom på något berg eller i någon dal. Och så sökte de efter Elia. Hade de här profetlärjungarna trott att Elia var tagen till Gud i himlen, så hade de naturligtvis inte letat efter honom, utan de sökte efter honom, för kanske hade Gud kastat ner honom på något berg eller i någon dal. Det handlar alltså om en fysisk förflyttning via elementet himmel, ja, men till en annan jordisk plats. Och det allra säkraste beviset på att Elia inte blev tagen till himlen, det är att han skrev ett brev 14 år senare till en av kungarna, då kung Joram. Och det kan vi veta genom att spåra ett antal tidsuppgifter i Bibeln. Ni kan se, jag har skrivit med rött där, att det kom ett brev till Joram från profeten Elia i andra krönikeboken. Och genom de här bibelreferenserna där, som anger då ett antal år hit och dit, så kan man faktiskt räkna ut att det var 14 år efter himmelsfärden. Jag tänker inte göra det nu, men om du är noggrann och vill kolla upp den här beräkningen, så pausa videon nu och förvissa dig själv om att jag har räknat rätt. Det allra säkraste beviset för att de här inte for till Gud i himlen, det är det här stället från Johannes 13, där det står att ingen har stigit upp till himlen utom den som kom ner från himlen, människosonen som är i himlen. Och det här är alltså skrivet i Johannes evangelium ungefär 90 efter Kristus. Så att det här är skrivet långt efter både Henok och Elias himmelsfärder. Det är skrivet efter alla de här troshjältarna i Gamla testamentet. Och det är skrivet efter alla de andra lärjungarna, förutom Johannes själv då, var döda. Ungefär 90 efter Kristus. Då säger Johannes att ingen har stigit upp till himlen, utom Jesus då. Och det bevisar att de här himmelsfärderna inte handlar om Gud i himlen, utan det handlar om skyarna. Att bli tagna via skyarna, att bli bortryckt via skyarna till något annat jordiskt element. Vad är då syftet med det här bortryckandet som kommer att ske vid Jesu återkomst? Och jag tror det är att vi ska samlas där Jesus kommer och kanske möta honom i luften. Kanske det har ett visst mått av upp i sig också, det vet inte jag. Men det är i alla fall ett bortryckande utav de kristna till platsen där Jesus kommer, så att vi kan ta emot honom, kanske eskortera honom tillbaks till jorden. Zakaria 14 säger så här: då ska Herren min Gud komma och alla heliga med honom. Alltså vi ska komma tillsammans med Jesus när han kommer tillbaks till jorden. I den här bilden så ska jag visa några olika saker som kommer att hända på Herrens dag, alltså när Jesus kommer tillbaka. Det är det jag tidigare kallat för en händelsekedja som utspelas ungefär samtidigt. Jesus kommer att vara synlig på himlen eller bland molnen.
Så här står det i Matteus att då ska människosonens tecken synas på himlen. Observera alltså att det är en synlighet i det hela. Och jordens alla folk ska jämra sig när de ser människosonen komma på himlens moln. Sen har vi ett ställe i Daniels bok, alltså redan i Gamla testamentet, som i princip finns upprepat i Uppenbarelseboken, som också talar om den här synligheten på molnena. Jag såg och se ett vitt moln, och på molnet satt en som liknade en människoson. Så det här finns alltså redan i Gamla testamentet. Han kommer med molnen och varje öga ska se honom, även de som har genomborrat honom. Den här återkomsten, den kommer att ske på Olivberget. Och det kan vi veta från det här stället i Apostlagärningarna 1. Och det här handlar om Jesu himmelsfärd. Och så här beskriver Apostlagärningarna då hur himmelsfärden gick till. Apostlarna såg hur Jesus lyftes upp på ett moln. Där har vi både synligheten och molnet. Och tog honom ur deras åsyn. De två männen, det var två varelser, två vittnen som fanns närvarande, troligtvis änglar, när Jesus togs till himlen. De två männen i vita kläder, de sa, denne Jesus, han ska komma tillbaka på samma sätt som ni såg honom stiga upp till himlen. Och på samma sätt, det inkluderar alltså att det var synligt. Apostlarna såg ju Jesus stiga upp. Det var på ett moln, det var alltså via skyarna, och det var på Olivberget. Och det finns ytterligare ett ställe som bekräftar att återkomsten kommer att ske på Olivberget. Och det kommer jag till senare i den här bilden. Olivberget ligger alltså öster, strax öster om Jerusalem. Det kommer också ske en uppståndelse av de döda i Kristus och en förvandling av de levande i Kristus i samband med återkomsten. Alla kommer alltså inte att hinna dö innan dess att Jesus kommer tillbaka. Och de som lever vid hans återkomst och är kristna alltså, de kommer inte att behöva gå igenom mellanstadiet död om man säger så, utan de kommer att förvandlas och få sina uppståndelsekroppar omedelbart. Jag själv hoppas att jag får tillhöra den skaran som inte kommer att dö innan dess jag får möta min Herre. Några verser på det. Basunen ska ljuda och de döda ska uppstå odödliga och vi ska förvandlas, säger Paulus. Han pratar alltså om de döda som ska uppstå och sen säger han att andra ska förvandlas där han inkluderar sig själv. Vi ska förvandlas. Det innebär alltså att det här är skrivet av Paulus när han trodde att Jesu återkomst var så nära förestående så att han själv skulle få leva ända fram till dess. Och det säger också nästa vers, också skriven av Paulus, men nu är vi i första Thessalonikerbrevet istället. De som har dött i Kristus, de ska uppstå först, där har vi uppståndelsen. Därefter, då ska vi som lever och är kvar ryckas upp. Här talar han alltså om det här uppryckandet då, i samband med återkomsten. Och han pratar om vi som lever. Alltså Paulus tror här att han ska leva fortfarande när Jesus kommer tillbaka. Det kommer också ske en samling, en hopsamling av de kristna under änglars basunljud. Och det kallas också för en skörd av de troende. Jesus säger själv, med starkt basunljud ska han sända ut sina änglar och de ska samla hans utvalda från de fyra väderstrecken. Där har vi alltså det här basunljudet och vi har ihopsamlingen av de kristna. När det gäller vår Herre Jesu Kristi ankomst och hur vi ska samlas hos honom, säger Paulus i andra Tess. Han som satt på molnet lät då sin skära gå över jorden och jorden skördades. Där har vi alltså att den här samlingen jämställs med en skörd som är gjord då med en skära. Skära, det är ju ett skördeverktyg. Men förutom det, så förutom skörden av de rättfärdiga, utan de troende, så kommer det också finnas en annan skörd i samband med återkomsten. Och det är skörden av de orättfärdiga. Och då ska vi tänka på den här liknelsen i Matteus 13 om han som sådde ogräs i den goda säden. Och då fick man inte rycka upp ogräset omedelbart, för att då riskerade man att rycka upp den goda säden tillsammans med ogräset. Utan man fick vänta och skörda båda tillsammans.
Och det är det som sker nu alltså. Att både ogudaktiga och de kristna, de gudaktiga, de skördas tillsammans. Det är alltså två skördar utav dels den goda säden och dels ogräset. Och de här verserna, de talar då om, som jag visar snart, de talar då om skörden av de orättfärdiga. En annan ängel i det här fallet skördade druvorna från jordens vinstock och kastade dem i Guds vredes stora vinpress. Ser ni metaforen med en skörd här? Låt lien gå, för skörden är mogen. Presskaren flödar över, för hednafolkens ondska är stor. Herrens dag är nära i domens dag. Solen och månen förmörkas och stjärnorna mister sitt sken. På nästa bild kommer jag ta upp lite grann det här med att solen och månen förmörkas, vad det betyder. Men nu nöjer jag mig att konstatera att vi ser här att det handlar om den här skörden av de ogudaktiga. Så att det innebär att alla kommer inte att glädjas när Jesus kommer tillbaka, utan de ogudaktiga kommer att bäva, skrämmas, för att då står domen för dörren. De ska straffat med evigt fördärv, skilda från Herrens ansikte och hans härlighet och makt, när han kommer på den dagen. Alltså det här visar att domen sker när Jesus kommer tillbaka på den dagen då, som är dagen för Herrens återkomst. Ytterligare ett uttryck för vad som händer den här dagen, det är att jag tror att det blir ett beledsagande av Kristus, av de kristna. Så de kristna, när de rycks upp eller samlas ihop eller hur vi nu ser på det, möter Kristus och eskorterar honom tillbaka till jorden, till Olivberget. Och jag har tagit ett par verser då som antyder detta. Jesus har dött och uppstått. Så ska Gud på samma sätt genom Jesus föra fram de insomnade tillsammans med honom. Alltså vi kommer att vara tillsammans med Jesus. På den dagen, på Herrens dag, då ska han stå med sina fötter på Olivberget. Där har vi bekräftelsen på att det här sker på Olivberget. Då ska Herren min Gud komma och alla heliga med dig. Alltså vi ska komma tillsammans med Kristus på den dagen. Så det här är några olika saker då som kommer att ske i samband med återkomsten. På den förra bilden så såg vi att solen och månen skulle förmörkas i samband med Herrens dag. Det var stället som vi hämtade från Gamla testamentet, från Joels bok. Också Jesus tar upp det där, så att låt oss analysera lite närmare vad det där mörkret är för någonting. Så här säger Jesus: strax efter de dagarnas nöd ska solen förmörkas och månen inte längre ge sitt sken. Stjärnorna ska falla från himlen och himlens makter ska skakas. Här ger han en tidssekvens mellan vedermödan då, de dagarnas nöd, och efter de dagarnas nöd, det är då som solen och månen ska förmörkas. Vi har alltså den tidssekvensen som ni ser upp till i bilden här. Men sen kompletterar det här från Gamla testamentet och då går vi tillbaks till Joels bok, till ett annat kapitel, det andra i det här fallet. Och det är ställe också som finns citerat i Apostlagärningarna. Och Joel säger det att solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och den strålande. Så att där har vi alltså sekvensen, först vedermödan som efterföljs av mörkret som efterföljs av Herrens dag. Hur länge varar det här mörkret? Ja, jag tänker inte gå in i detalj på det, men själv tror jag att det varar mellan det bibliska nyåret och försoningsdagen. Alltså 10 dagar om man räknar, inklusive räknar man som vi så blir det 9 dagar. Och det beror på det att jag tror att vedermödan slutar på nyåret, men Jesus kommer tillbaks först på försoningsdagen 9 dagar senare. Och det här mörkret är under de dagarna, menar jag. Jag går in lite grann på det där i mina böcker och så, men jag lämnar det för nu. Men jag tror att det är under den här perioden utav mörker, det är det som är det sjätte sigillet i Uppenbarelseboken. Och så här står det då i Uppenbarelseboken 6. Jag såg när lammet bröt det sjätte sigillet. Då blev det en stor jordbävning. Solen blev svart som en sorgedräkt, där har vi mörkret, va? Och hela månen blev som blod. Himlens stjärnor föll ner på jorden och himlen försvann som när en bokrulle rullas upp.
och alla berg och öar flyttades från sina platser. Och jordens kungar, stormännen och befälhavarna, de rika och mäktiga och alla slavar och fria, de gömde sig i hålor och bland bergens klippor. Och de sa till bergen och klipporna, fall över oss och göm oss för honom som sitter på tronen och för lammets vrede. Deras vrede stora dag har kommit och vem kan då bestå? Jag tror att det är under de här dagarna utav mörker som slaget vid Harmageddon ska stå också. Och det är det som är det sjätte sigillet i Uppenbarelseboken. Och man kan verkligen känna rädslan och skräcken hos de ogudaktiga här när det här mörkret kommer och månen blir färgad som blod. För nu står Herrens dag för dörren och direkt efter mörkret slutar så kommer Jesus på himlens moln och sätter ner foten för ondskan på jorden och upprättar sitt tusenåriga rike. När det gäller studiet utav om en lära är biblisk eller inte så kan det vara värdefullt att titta på när, var och hur läran har uppstått. Och det är det vi ska göra nu när det gäller just ett uppryckande före vedermödan, alltså pretrib lärans uppkomst. Jag påstår att före 1820-talet så finns det inga spår utav en sån lära i kyrkohistorien. Nu vet jag att det finns rykten om motsatsen. Det finns sådana som påstår att till och med de första kristna lärde pretrib. Men det finns inga säkra bevis för detta, utan jag tror att det snarare är önsketänkande bland de som vill promota en pretrib-lära. Att man vill så gärna att läraren ska vara ursprunglig så att man hittar det man söker efter. Jag menar att det finns ingen pretrib-lära före 1800-talet. Men sen på 1820-talet då så började hända saker. Det var en pastor i Church of Scotland, han hette Edward Irving. Och han började då predika att Jesus kommer snart och före återkomsten så skulle det bli en stor andeutgjutelse. Och som ett brev på posten så kom det en sådan, en ganska utagerande karismatiska manifestationer som skedde då i ett hem i Skottland. Och ett uttryck för de manifestationerna, det var en dam som hette Margaret MacDonald. Och 1830 då så fick hon en serie extatiska visioner om ett uppryckande. Och det kanske hör till historien också att det här fick hon efter en 18 månaders sjukdom. De här visionerna då som MacDonald fick, de hade ett stort inflytande på Edward Irving, och det var han då som började predika om ett pretrib-uppryckande. Sen fanns det ett annat viktigt namn i det här sammanhanget och det är Darby, John Nelson Darby, en av grundarna till Plymouth-bröderna. Och han lånade konceptet utav Irving och han utvecklade ett större lärosystem då som kallas för darbyism eller dispensationalism, det är den jag har nämnt tidigare. Och märk alltså att Darby är egentligen inte ursprunget till pretrib-uppryckandet utan det är snarare Irving. Darby och darbismen brukar ibland anges som ursprunget men han var alltså inte först utan han snappade upp det från den här Irving. Däremot så har nog Darby haft ett mycket större initialt inflytande i det som kallas för dispensationalismen där då pretrib-uppryckandet är en integrerad del. Och den här dispensationalismen den fick ett stort genomslag runt sekelskiftet 1900-talet. Bland annat genom en studiebibel, Scofield Reference Bible, som hade stor spridning och dessutom så snappades den upp utav många utav de här stora amerikanska bibelseminarierna. Bland annat Moody Bible Institute och Dallas Theological Seminary. Och de har haft ett enormt inflytande över den amerikanska kristenheten och således också över världens kristenhet. Så att där har vi grogrunden för den vitt spridda dispensationalismen med pretrib-uppryckandet då som en integrerad del. Och den kom också till Sverige. Det var bland annat då kanske framförallt Levi Petrus då och pingströrelsen som snappade upp den här läran och förde in den i Sverige.
Sammanfattningsvis så är alltså inte pretribuläran ursprunglig och den är heller inte kommen ur gedigna bibelstudier, utan dess frö, det är de här extatiska visionerna som Margaret MacDonald hade för nästan 200 år sedan nu. Jag avslutar den här presentationen med fyra argument som brukar anföras som försvar för ett pretrib-uppryckande. Och jag har gjort fyra bilder, en till var och en av de här fyra argumenten. Och vi börjar med det här då argumentet som jag kallas för vredesdomen. Och det utgår då från första Tess femte kapitel där Paulus säger: Gud har inte bestämt oss till att drabbas av vredesdomen. Och då säger man att eftersom vi inte ska drabbas av vredesdomen under vedermödan så kommer vi inte att befinna oss på jorden under vedermödan, utan vi kommer att vara i himlen. Låt oss särskåda det där argumentet i mer detalj. Vi kommer inte att drabbas av vredesdomen, absolut inte, men det står inget att vi ska undslippa lidandet, utan det är väl snarare tvärtom att en trogen efterföljare är mer eller mindre utlovad att drabbas av förföljelser och lidande. Sen är det det faktumet också att adressaterna till den här versen, Thessalonikerna, de levde redan i en svår tid och under förföljelse. Och ni ser, jag har skrivit vedermöda där, men med litet vd, alltså inte vedermödan den kommande sjuårsperioden vi pratar om här. Så för dem så var läran om att slippa undan lidande fullständigt obegriplig, för att de var redan i ett lidande. Paulus han säger ju också att Gud straffar med plågor de som plågar er och låter er som plågas få lindring, ja. Och när får de lindring? Det sker när Jesus uppenbarar sig från himlen, det vill säga efter vedermödan. Domen är också selektiv. Alltså Gud kommer ju att döma världen, men han kommer att selektera ut. Ni kommer ihåg den här liknelsen med ogräset, att man inte fick rycka undan ogräset. För att då kunde den goda säden följa med, utan det kommer att vara två skördar. Gud kommer att straffa ondskan och döma ondskan, men selektivt, de som är trogna Jesus kommer att bevaras. Och ett uttryck för det här är det här stället då i Uppenbarelseboken. Gräshopporna, de blev tillsagda att bara skada de människor som inte hade Guds sigill. Alltså Gud sätter ett sigill på de sina för att skydda dem undan domarna. Och Guds rutin är att döma ondskan, eller när Gud dömer ondskan så bevarar han det sina. Det har vi flera exempel på genom Bibeln. Floden till exempel, Noa blev ju inte upptagen till himlen för att slippa syndafloden, utan han fick en räddningsbåt som han kunde liksom rädda sig igenom syndafloden. På samma sätt så Egypterna, när Gud, eller Israel i Egypten ska jag säga, när Gud sände de här plågorna över egyptierna, och den sista plågan det var ju att det förstfödda skulle dö. Och Israel var kvar i Egypten. Gud lyfte inte undan dem ur Egypten, men de strök blodet på sina dörrposter för att inte förstörelseängeln skulle drabba de judiska hemmen. Så att Gud skyddade de sina mitt i domen. Och Lot, han blev inte upptagen till himlen, utan han blev varnad innan det att Sodom förstördes. Så det är så Gud jobbar. Och så kommer, menar jag, Gud att jobba även under vedermödan. Han kommer att döma, ja, men han kommer att bevara de sina mitt i lidandet. Uppenbarelseboken frågar så här: dessa som är klädda i vita kläder, vilka är de? Jo, det är de som kommer ur den stora nöden. Alltså de har genomlidit nöden. Och nöden här är i bestämd form, vilket betyder att det är vedermödan med stort V. Det är alltså den här sjuårsperioden som det talas om. Jesus han säger så här också att var ständigt vakna och be om kraft att undfly allt det som ska ske och kunna bestå inför människosonen. Och undfly där är i aktiv form, vilket betyder att det här är något som de som adresseras själva ska göra. Det är alltså en uppmaning att aktivt fly undan, inte att passivt ryckas upp, för att uppryckandet är ju passivt. Och här säger Jesus att ni ber om kraft att kunna fly av egen maskin, så att säga.
Och det här kan vi dra lärdom av historien, för det var det som skedde år 70 när templet förstördes under romarna. Och det här har Eusebius, en historiker som levde då, skrivit om. Och då flydde de kristna. Alltså de tog Jesu ord på allvar, det här att kunna undfly. De tog det på allvar, så att när romarna stod runt staden så flydde de aktivt till bergena och räddades undan förstörelsen. Medan de som inte tog Jesu ord på allvar blev kvar i staden, och många av dem dödades då utav den romerska invasionen. Och det är liksom en förebild av hur vi ska agera. Vi kommer, tror jag, alltså att ges möjlighet att kunna fly undan förföljelserna och undan den här sista stora domen. Men det kanske kommer att kräva ett aktivt flykt från vår sida, precis som man gjorde då år 70 efter Kristus. Vi har också det faktumet att Uppenbarelseboken är ju adresserad till 7 församlingar i Asien, och syftet är att visa tjänarna vad som snart måste ske. Ändå nämns det aldrig någonting i Uppenbarelseboken om ett uppryckande. Jag menar alltså att Bibeln undervisar aldrig om ett uppryckande före vedermödan. Däremot så kan man, som om man nu tror på ett pretrib uppryckande, så brukar man ange vissa verser som tillåter pretrib, ja. Men det finns ingen explicit, ingen uttrycklig undervisning om ett pretrib. Och därför menar jag att pretribläran inte är biblisk. Det andra argumentet som ibland används för ett pre-trib uppryckande, det är de 24 äldste i himlen som Uppenbarelseboken talar om. Och de sägs då representera kyrkan som är i himlen. Vi ska läsa det stället ur Uppenbarelseboken 19. Sen hörde jag liksom en stark röst från en stor skara i himlen. Halleluja! Och de 24 äldste och de 4 varelserna föll ner och tillbad Gud som sitter på tronen och sa: Amen, halleluja. Och jag hörde liksom rösten från en stor skara, som bruset av väldiga vatten och dånet av kraftig åska. Och de sa: Halleluja, låt oss glädjas och jubla och ge Gud äran, för lammets bröllop har kommit och hans brud har gjort sig redo. Här tror jag att glädjen är i himlen, ja, men den stora skaran som är församlingen behöver inte vara i himlen. Glädjen i himlen, det är alltså för att lammet då, som är Jesus förstås, han har gjort sig redo att möta bruden som är den stora skaran på jorden. Nu står det visserligen en stor skara i himlen. Ni ser att jag har blåmarkerat en stor skara där. Det står 2 gånger. Men jag tror inte det är samma stora skara, utan den första stora skaran, det är den som de 24 äldste och de 4 varelserna tillhör. Och de är i himlen. Medan den andra stora skaran då, det är församlingen på jorden. Och lammet har nu gjort sig redo för att möta bruden då, som är församlingen. Och det som talar för det är ju att en stor skara står i obestämd form i båda fallen. Om det hade varit samma stora skara, då hade det ju säkert varit bestämd form den andra gången. Ni kan jämföra det med de 24 äldste och de 4 varelserna. De står ju i bestämd form, och det beror på att de är omnämnda tidigare. Och därför refererar man till ett tidigare omnämnande. Men så är det inte gällande den stora skaran, vilket talar för att det är 2 olika stora skaror. De 24 äldste, menar jag, de representerar inte kyrkan då, som det här argumentet säger, utan de är andevarelser. Och jag ska lista 3 punkter, tror jag det kommer att bli, som visar att det är andevarelser. För det första så står de ju tillsammans med de 4 varelserna. Det är de 24 äldste och de 4 varelserna. Och de här 4 varelserna, de är definitivt andevarelser. Vi kan läsa om dem i Uppenbarelseboken 4, där det står att mitt för tronen och runt omkring så stod det 4 varelser som hade fullt med ögon fram till och bak till. Det är uppenbart andevarelser. Och då är också de 24 äldsta andevarelser. I Uppenbarelseboken 5 så står det att var och en av de 24 äldste och de 4 varelserna handlar om nu. De hade en harpa och skålar av guld fulla av rökelse, som är de heligas böner.
Och de här, att föra fram rökelsen då inför Gud, och rökelsen är de heligas böner, det är änglars uppgift, vilket vi förstår ur Uppenbarelseboken 8. Röken från rökelsen steg från ängelns hand tillsammans med de heligas böner upp inför Gud. Så att uppgiften hos de här 24 äldste, det var att bära fram rökelse som är de heligas böner, och den uppgiften är tilldelad änglar, alltså är med all sannolikhet de 24 äldsta också änglar. Sen exkluderar de här 24 äldste sig själva från de heliga, alltså från kyrkan. Och det gör de genom att sjunga om kyrkan i tredje person. Se här då i Uppenbarelseboken 5. De sjöng en ny sång. Du är värdig att ta bokrullen och bryta dess sigill. Det är alltså till lammet de sjunger nu. För du har med ditt blod friköpt människor i tredje person, va? Åt Gud av alla stammar och språk och länder och folk. Du har gjort dem, inte oss, utan dem till ett kungarike och till präster åt vår Gud. Och dem, inte vi, ska regera på jorden. Så att det är ganska uppenbart att de här 24 är inte människor som kan representera kyrkan i himlen, utan det är andevarelser vi talar om. Varför är de då 24? Jo, det förstår vi utav att kung David, när han ordnade upp organisationen runt templet, då delade han in Arons söner, då, det var ju prästerna, han delade in dem i 24 prästavdelningar. Och de hade då tjänst en vecka vid två tillfällen om året, och sen under högtiderna så var alla där samtidigt, så att det blev en utspridning över årets olika veckor då. Och eftersom då, som jag har tagit ett citat där i Hebreerbrevet, templet är en skuggbild av den himmelska helgedomen, på samma sätt som David hade de här 24 prästavdelningarna för det jordiska templet, så är det himmelska templet då det äkta eller det ursprungliga eller förebilden för det jordiska templet också indelad i 24, de här 24 äldste. Det är anledningen, tror jag, att det är 24 och inget annat antal. Det tredje pretrib-argumentet som vi ska titta på, det är det här med rummen i min fars hus. Det är Jesus som säger i Johannes 14: i min fars hus finns många rum. Om jag nu går bort och bereder plats för er, så ska jag komma tillbaka och hämta er till mig. Här brukar man då tolka det här som att när Jesus går bort, det är vid himmelsfärden. Och då går han bort till himlen och bereder plats i himlen åt apostlarna och de kristna. Och när han kommer tillbaka då, så hämtar han apostlarna och de kristna tillbaka till himlen då, där han har berett plats för dem. Det är så som pretrib-argumentet brukar gå. Men jag ska försöka visa den här bilden att när Jesus talar om att han går bort, så menar han inte himmelsfärden, utan han menar korsfästelsen. Och när han talar om att han ska komma tillbaka, så menar han inte återkomsten, utan han menar uppståndelsen. Det är det som jag ska leda i bevis i den här bilden. För det första så tolkar Petrus Jesus som att Jesus menar korsfästelsen, döden, när han säger att han går bort. Och det förstår vi utav det här stället då i Johannes 13. Det är några verser tidigare, men det är i samma samtal som det här från Johannes 14. Jesus säger så här att dit jag går kan ni inte komma. Och Petrus frågar: Herre, vart går du? Och Jesus svarar: dit jag går kan du inte följa mig nu, men längre fram ska du följa mig. Och då svarar Petrus: varför inte nu? Jag ska ge mitt liv för mig, för dig. Så att Jesus säger att jag går bort och du kan inte följa mig nu, men sedan. Och då säger Petrus: ja, men jag vill ju ge mitt liv för dig nu. Alltså tolkar Petrus det som att Jesus menar sin död när han säger att han går bort. Sen säger Jesus om samma händelse, och nu är vi lite senare då i samma samtal här, att en kort tid och ni ser mig inte längre, och då menar han korsfästelsen. Och jag kommer inte ihåg om jag sa det, men ni ser att jag har blåmarkerat det som har med korsfästelsen att göra och grönmarkerat det som har med uppståndelsen att göra. Så fortsätter Jesus: ännu en kort tid och ni kommer att se mig. Här kan inte Jesus mena sin återkomst, för att det går 2000 år mellan det att Jesus säger det här och återkomsten. Och det kan inte Jesus kalla för en kort tid. Däremot går det bara 3 dagar.
eller egentligen bara 2 dagar på tredje dagen, mellan döden och uppståndelsen. Och det är en kort tid. En kort tid innan Jesus ska dö och de ser honom inte längre. Ännu en kort tid, alltså de här på tredje dagen, så kommer de att se honom igen när han har uppstått. Och så fortsätter Jesus: ni kommer att sörja vid korsfästelsen, men er sorg ska vändas i glädje vid uppståndelsen. Nu säger ju Jesus att han ska bereda plats för dem. Och hur kan han bereda plats åt apostlarna genom sin död? Ja, det förstår vi från Hebreerbrevet 9. Kristus gick in i det allra heligaste, en gång för alla. Inte med bockars och kalvars blod, utan med sitt eget blod, och vann en evig återlösning. Det allra heligaste, det är eller var det innersta rummet i templet. Och dit fick bara överste prästen gå, han fick bara göra det en gång om året. Och han vann försoning för folket genom att stänka bockars och kalvars blod inne i det allra heligaste. Men nu Jesu död, det är den äkta varan. Då är det inte bockars och kalvars blod längre, utan det är Jesu eget blod som försonar. Och Jesus tar inte in det i det allra heligaste på jorden, utan det finns en förebild för det allra heligaste på jorden, och det är himlen själv. Och Jesus tar alltså sitt eget blod in i himlen själv, presenterar det inför Gud Fadern som försoning för våra synder. Vad betyder det här då att i min fars hus finns många rum? Ja, för det första så är min fars hus, det är aldrig himlen i Bibeln, utan det är det jordiska templet. Det kan finnas ett undantag till det, och det är bland annat i Efesierbrevet 2:21 då, där används tempel som en metafor för församlingen. Men observera att Efesierbrevet är skrivet senare än Jesus talade om det här med i min fars hus och många rum. Så att den metaforen till församlingen, den kände inte apostlarna till. Så Jesus skulle aldrig använda den metaforen. Utan den metaforen myntade Paulus när han skrev Efesierbrevet, eventuellt något tidigare. Men han gjorde det åtminstone efter det att Jesus talade om de här i min fars hus fick många rum. Så att Jesus måste ha menat det jordiska templet och ingenting annat. Och de här många rummen som man bereder i det här fallet, så är det då i det nya templet i Guds rike. Under Guds riket så kommer det finnas ett nytt tempel i Jerusalem. Och det är i det templet då som Jesus bereder många rum. Och vad är de där många rummen då? Jo, det är prästbostäder. Apostlarna kommer ju att ta över prästerskapet från de levitiska prästerna. De levitiska prästerna, de blev ju vräkta från templet när templet förstördes år 70 efter Kristus, då romarna kom och förstörde templet. Men vi kristna och apostlarna ska ju ta över prästerämbetet. Och på samma sätt som de levitiska prästerna hade prästbostäder, och de har jag ringat in här, ser ni på bilden. Det här är det andra templet, det här är Herodes tempel, och det var i de här inringade prästbostäderna, det var där prästerna bodde när de tjänstegjorde. Jag sa tidigare att det fanns 24 prästavdelningar som hade ett rullande schema. Och när de hade sin tjänstgöring i templet, då bodde de i de här prästbostäderna. Och eftersom apostlarna kommer att ta över prästerskapet, så behöver de också prästbostäder att bo i. Och det är de många rummen som kommer att finnas i det framtida templet i Guds rike. Det fjärde och sista argumentet jag tar upp för ett pretribuppryckande, det är att man ibland jämför det med en judisk bröllopsed. Där man säger att brudgummen brukade komma överraskande och kidnappade bruden för bröllopet. Vilket då skulle motsvara att Jesus kommer överraskande i hemlighet och kidnappar kyrkan då och rycker upp henne till himlen, som då, och då står bröllopet. Men det här argumentet att det gick till på det sättet, det är från osäkra källor. Det är inte bekräftat att det var så en judisk bröllopsed såg ut i verkligheten. Och dessutom så stöds det inte från skriften och de beskrivningar utav ett bröllop som vi har i skriften.
Och för att visa det då så tar jag den här liknelsen med de 10 jungfrurna, de 5 förståndiga och de 5 oförståndiga. Då ska himmelriket bli som när 10 jungfrur tog sina lampor och gick ut för att möta brudgummen. Detta visar alltså att jungfrurna visste när brudgummen skulle komma. De var förberedda, de gick ut för att möta honom. När brudgummen dröjde så blev de dåsiga och somnade. Brudgummen blev visserligen försenad så att de visste inte exakt när han kom. Men det var inte totalt överraskande utan de var ute på vägen och väntade på honom. Men han dröjde någon eller några timmar kanske. Vid midnatt hördes ett rop, brudgubben är här, gå ut och möt honom. Det här visar ju att mötet av Jesus är aktivt. De får en uppmaning, gå ut och möt honom, de gör någonting själv. Till skillnad mot ett passivt uppryckande då, där man inte själv har någonting att säga till om utan någon annan rycker upp en. Men när de oförståndiga hade gått iväg för att köpa olja så kom brudgummen och de som var redo gick med honom in i bröllopsfesten och dörren stängdes. Det visar ju alltså om vikten av att vara beredd. Det finns något vi kan veta om bröllopet och det är det att man drack vin, alltså bruden och brudgummen, de drack vin tillsammans vid två tillfällen. Och det var vid förlovningen och vid själva bröllopet. Och den tågordningen använder Jesus. Förlovningen kan vi då tänka oss att det motsvarar den nattvarden. Då Jesus säger så här att han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem och sa, drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Men sen fortsätter Jesus och då refererar han till nästa gång som vinet dracks enligt den här bröllopsseden. Och då säger han så här, från denna stund skall jag inte dricka av vinstockens frukt förrän den dag jag dricker det på nytt med er i min faders rike. Alltså första gången var vid nattvarden och andra gången kommer då att bli när han dricker den i min fars rike. Och parallellen då med den judiska bröllopsseden att man drack vin vid förlovning och bröllop är ju att bröllopet kommer att stå när vinet dricks i Guds rike och inte förr. Det betyder alltså att bröllopet står i Guds rike och inte 7 år dessförinnan. Och det blir avslutningen inte bara för den här bilden utan också för hela föreläsningen. Jag hoppas att du har blivit välsignad av den. Ha det gott till nästa gång.